Gabriel Öst. Vi lyssnar till melodin och väntar på spelintervjun. Lägger upp bollen. Och där är Burgic! Och det är 1-0 för AIK efter 55 minuters spel. Miran Burgic, fjärde allsvenska mål. Ja, där ska de vara tacksamma för AIK. De började i och för sig andra halvlek bra, så de avslutar första. Jag tycker att det var en felaktig dum frispark. En okej slagen frispark, men jag vet inte riktigt var Helsingborgs försvaret tog vägen. Det var inte bara en som var fri, utan det var två som kommer fria in i boxen. Bara den, fast den förra situationen var ofarlig, så känns det som att det finns kvar, för det var så pass tätt in på varandra. Jonsson. Öskan. Ivanovolo, och där har vi Burgic, och där har vi 2-0 till AIK, hans andra i matchen och hans femte totalt den här säsongen. Ja, vi ser här Helsingborg har haft problem i matchen just med inläggsfasen. Ja, nu har vi två mål, ett på frispark och ett tillbakaspel, och sen kommer löpen in i boxen, och där har man ingen koll alls. Dåligt försvarsspel. Bra för AIK, och de är allt värda att leda matchen. Ingen snack om saker i det här laget. Utan problem att springa 100, 200, en mil extra om det så skulle krävas. Så funkar vi människor, att med den här motivationsnivån och de mentala spärrarna som finns, att vi kan prestera mer än vad vi kanske gör om det mentala är på rätt ställe. Ortiz. Öskan. Utanför springer Marcus Jonsson. Oj, vilket mål! Vilket highlightsmål av Gabriel Öskan! Vad skönt för honom! Den som skadedrabbade Gabriel Öskan och göra sitt första allsvenska mål för säsongen. Och vilken pärla, Peter! Ja, fantastiskt. En yttersida i bortre krysset. Det betyder enormt mycket för honom, och det vi pratar om tidigare, en fantastisk högerfot. Men det vi heller inte ska glömma, vi tjatar om den här överlappen. Vi har en överlapp igen, han får ytterbacken att kliva ut. Han kan kliva in i banan och har i stort sett gatan, han kliver rakt fram. Och kliver bort den i bortre krysset. Elegant, mycket vackert. Jag får se det igen från den här vinkeln, när det är ännu mer delikat. Gabriel Öskan, 3-0 till AIK i den sekunden. Hör nu. Mats Rubart fyllas efter många framgångsrika år
med AIK ner i Superettan, varit med och spelat upp dem. Detta är hans sista framträdande på Råsunda i AIKs mundering. Vi har själva publiken. Jack, i alla fall. Du ska på sista ordet. Vad vill du säga till dina fans här som har varit med dig under de här åren? Ja, det är så mycket jag ska säga. Men först och främst tack för ert otroliga stöd och att ni alltid funnits med på både hemmamatcher och bortamatcher. Ni är underbara, jag älskar er. Det är också underbart.